свой хуй. Kolla, oha kolla heter. Tasan håller ju benen så där. Ja. Han är sjuk, kör nu jag Tony. Åh! Oh! Vi får filma det. Åh oh, fy fan. Åh oh, det blev det, oh, shit, det blev det. Åh oh, fy fan. Tony kolla hit, kolla hit. Han är sjuk, kör nu jag Tony.